Per Bolund, nu får du faktiskt ge dig. I en riksdagsdebatt hånar Per Bolund Moderaternas Jessica Rosencrantz och säger att han vet så mycket mer än vad hon vet om klimatet. Detta eftersom han deltog i ett klimattoppmöte med USAs klimatsändebud John Kerry. Så här lät det. Och tills man har suttit i ett toppmöte med John Kerry så tycker jag kanske man ska ha en lite lägre attityd i frågan. Men Per Bolund, nu får du på riktigt lägga av. Du blev inte bjuden på klimattoppmötet. Som alla redan vet så fick du sitta vid barnbordet med Kazakstan och Andorra och prata klimatfrågor. I den här debatten med Rosencrantz så fortsätter du med din arroganta och överlägsna ton och låtsas som att du är klimatexperten i det här. Och att du dessutom försöker argumentera mot dina meningsmotståndare genom att hänvisa till ett möte som du aldrig ens blev bjuden till. Jag vet inte om jag behöver säga så mycket mer än så. Som sagt, Per Bolund, det du ska syssla med är symbolpolitik, för det är det du gör bäst. Men helt ärligt, vad är det med miljöpartister där de alltid tror att de är så mycket bättre än alla andra? Bara för att de dricker havremjölk och gillar plastpåseskatter och bär hem sin mat i bomullskassar, ja, då är de så mycket mer moraliskt överlägsna oss andra. Men vet du vad, Per Bolund? Att genomföra en massa symbolpolitik som inte gör någonting för miljön, det gör dig inte till klimatexpert. Det gör dig bara till experten om att göra vanligt folk fattigare. Du kanske ska byta titel från miljö- och klimatminister till desinformationsminister. Vem vet? Vad tycker ni?